Det här är intressant, alltså det är en sån här, varje onsdag utkommande liksom sån kanal en Genève, det är liksom satir. Den är jättekontroversiell, alltså de har allt, men de har totalt klarat med sina liksom källor. Ja. Så det där, de säger hårda saker på ett sånt satiriskt sätt och det har alltid hållit. Ja. Så de, den är, och den är jätte Sarkozy kritisk alltså. Och medan han var i makten också, men det där, de höll, de klarade sig. Okej, nu ser du, här ser du. Le Monde håller sig en jour, men det där, titta. Vilken chock. Ja. Alltså, reseledare då avlivade i Algeriet av de här liksom islamisterna. Ja. Och det där, och som de sen ännu bildsätter med en karikatyr av Plantou som är deras bästa liksom karikatyrister. Och det där, här visar de liksom den här symbolen för Frankrike, den kvinnan i Island, liksom den här från revolutionstiden, Marianne, som är då Unité National. Man håller varandra i händerna, ja, med huvudfar. Ja, så det där, det är en ganska symbolisk grej. Den samhällskritiska journalistiken har alltid intresserat Christian Sundgren, som har ett förflutet både som journalist och diplomat. Två erfarenheter som kan vara nog så nyttiga om man som han engagerar sig i organisationen Reportrar utan gränser. Christian Sundgren rör sig hemvant här på organisationens huvudkontor i Paris, småpratar med sina kamrater och kollegor som alla jobbar för det fria ordet. Hördu, den här är alltså Reporters sans frontières kampanj för några år sedan. Och den bygger på deras pressfrihetsindex, som är den här statistiken som organisationen gör upp varje år om vilket är pressfrihetsläget i 180 olika länder. Och här har vi nu representanter för de länder som, och han är inte mera i makten, men att de andra är, och det där, de länder som ligger sämst till på listan. Och för oss i Finland skulle den här kampanjen, ju i synnerhet eftersom Putin är med där och visar fingrar liksom så här hela tiden på internet eller liksom handeln går, så det där, så skulle det ju vara väldigt provocerande. Men å andra sidan, så om vi tänker på situationen, så om vi ser på den här pressfrihetsindexkartan, så där är ju läget det att han är faktiskt en provokation för oss, för att vi är nummer ett på det här pressfrihetsindexet och bredvid har vi ett land som är på nummer 148. Så det är liksom ett väldigt gap där. Och det har vi sett i den här Ukraina-krisen, att han är en mästare på att manipulera media. Och i synnerhet lite internetbaserad sociala media. Ja. Så att ingen vet egentligen vad som pågår. Man kan rodda och man kan förleda folket, så att säga. Och det har han byggt upp sin makt på. Och det, där, och det är vår granne. Så att jag menar, vad ska vi göra? Vi borde göra någonting när det gäller pressfriheten där. Eller ta upp den frågan allt som oftast. Eller försöka från EUs sida göra någonting. Se till att det finns ännu mer information på ryska. Så att folket i Ryssland kan bygga upp. Liksom bygga sig en bild av verkligheten eller händelserna i Ukraina som baserar sig på ändå objektiv information. Det kan de inte göra idag. Numera är Christian Sundgren en rätt så betydande kugge inom den internationella organisationen efter att han nyligen i hemlandet Finland etablerade en finsk avdelning av Reportrar utan gränser, på finska Toimittajat ilman rajoja. Idén är den att det finns ett nytt nätverk som har liksom en punkt i Helsingfors också, som kan vara internationellt samarbete, kan hjälpa journalister som behöver information eller stöd härifrån Paris, eller om de far till Tunis eller Mellanöstern, så kan de få stöd på plats. För att den här organisationen har över 150 journalister ute i världen som har ett sånt här kontrakt med Reporters sans frontières, så det är liksom, de är alltid där och finns till hand. Så att det är väldigt, väldigt bra stöd. I synnerhet som situationen har blivit som den har blivit, att det liksom är verkligen farligt att vara ute i krisområden som journalist. Alltså du måste verkligen veta hur du ska göra med vem du handlar, för att annars kan du råka illa ut. Och du bedömer att det har blivit värre nu? Absolut, absolut. Man kan väl säga så att
att ännu den så kallade arabvåren 2011, när det fanns det här liksom stora reformkraverna i Tunisien, så då var liksom det sociala medier var det som var kanalen. Folk kunde få information, sprida information, ställa upp och träffas och kräva reformer. Idag är situationen liksom det motsatta, att det sociala medier och interneten används av makthavarna för att hålla koll på folket, på hålla koll på människor. Och om du är aktiv och liksom bloggar och skriver saker och ting, så alla ser ju det. Så det är liksom, det har lite svängt om. Och med den skärpta krisen nu mellan IS, Islamiska staten, och de direkta terroristaktioner som är, så du har ju sett att det där antal journalister som arresteras används som att för att köpslå med, att det där kräva frigivning av några egna terrorister som sitter i finkan någonstans, eller bara att kräva pengar med hot om att avrätta. Det här har ju ökat hela tiden. Vi är i en hemsk situation. Och det finns dessutom ett tredje dilemma i det här, och det är det att etablerade tidningshus eller tv-kanaler och radiostationer är försiktiga och brukar inte sända sina fastanställda reportrar till kriszoner. De som då gör det för att komma in i så att säga branschen är ofta unga men lite orutinerade frilansjournalister som kan då åka till en kriszon. Och om du inte vet hur du då, om du inte har stöd av till exempel Reporter sans frontières, så kan du nog rocka mycket i det. Och det som har hänt är att de som kunde från länder via interneten få information utifrån, de har också nu plötsligt blivit blockerade. Alltså makthavare kan bryta internetförbindelser, och det där, då är du helt i mått, så att säga. Mm. Och här har vi ett exempel där Reportrar utan gränser gör en väldigt bra sak, och det gäller det lilla landet Eritrea, som är helt liksom enstats diktator status kan man säga, eller struktur, diktatorstruktur i landet. Ingen fri information. Nej. Så då har Reportrar utan gränser franska radiosändningar in i landet av Eritrea journalister som gör det på deras språk. Så där är faktiskt en av de få öppningar som finns. Så det är på det sättet kan man säga att organisationen gör ett jätteviktigt arbete för media, pressfriheten. Det här pressfrihetsindexet det var tal om tidigare är inte bara några abstrakta siffror i den allmänna statistiken, utan har även en viss politisk betydelse i och med att flera FN-organ och Världsbanken beaktar indexet som ett av flera kriterier då de fattar beslut om till exempel ekonomiskt bistånd. Därför är det också viktigt för Reportrar utan gränser att organisationen uppfattas som oberoende av olika myndigheter och särintressen. Cirka 80% av organisationens inkomster kommer inte i form av olika statliga stöd eller stöd från näringslivet, utan från försäljning av egna publikationer, vilket hjälper organisationen att framstå som förhållandevis obunden. Där är jag till exempel i ett finskt perspektiv lite rädd att om vi nu börjar om vi får allt för mycket stöd från en eller två källor, så det där, kan vi då vara riktigt liksom fria och vågar vi säga vad vi tycker. Men jag hoppas att vi kan hålla den linjen att vi är fria och oberoende också där. Men ändå det som är intressant med den här är att eftersom Finland är nummer ett på indexen så kontaktade de oss och mig och frågade att kunde inte Finland liksom bidra med någonting som visar varför Finland är nummer ett på indexen. För att om man nu är en kritisk journalist som vi är, så kan man ju fråga sig, med Finland, det är ett litet land, alla känner varandra, att är det nu, vågar vi fysiskt skriva riktigt och riktigt tänker om alla beslutsfattare? Ja. Jag är lite att tvivla på det, men vi har en sak som är mycket speciellt, och det är att vi har en kulturtradition med olika små tidningar. Så att vi har, om man tittar, nu kommer jag inte direkt ihåg de där siffrorna, men att om man jämför Europa med, alltså mellan Europa med de nordiska länderna och med Finland, så har vi 3 eller 4 gånger mera liksom sådana här
månadstidningar eller organisationstidningar som kommer ut regelbundet. Så kriterier att för det där index, för det här statistiken är att det ska liksom komma ut minst en gång i månaden. Och där är vi liksom alldeles toppen. Så att det, där, det här är något som intresserar. Så vi tog fram den och det där och då, som en bild för att liksom förklara vad det är frågan om, så tog vi det här Suomen Kuvalehti som hör till de här gamla långkörarna på en sån här samhällspolitisk tidskrift som regelbundet kommer ut varje månad fortfarande. Så att det där är det speciella saker vi tog upp. Under sin tid som diplomat och Finlands kulturråd i Paris märkte Christian Sundgren i samband med en stor konstutställning hur fascinerade fransmännen är över de finska konstnärer som vistades här i Montmartre i Paris under Le Belle Époque, det vill säga den vackra epoken i slutet av 1800-talet fram till första världskriget. Nåja, ser du, här är färgerna. Det ser ju precis ut som i början av 1900-talet där, eller va? Titta! Men där är en så här att hur kinderna och käkarna är konstruerade så att man kan se när du gör liksom sen lär du dig anatomin, liksom anatomin. Ja. Han har tillbringat vårvintern i Paris för att göra research om de nordiska konstnärskolonier som uppstod både i centrum av Paris och utanför. Bland annat här på Passage de Panorama där konstskolan Académie Julien fanns, rörde sig väldigt många speciellt kvinnliga konstnärer från Norden. Christian Sundgren, som också tidigare har utkommit med flera böcker, har fokuserat på de så kallade målarsystrarna, Helene Schärfbeck, Ada Tillén, Helena Westermark och Maria Wik, och skriver som bäst en bok om den här finska konstnärsgemenskapen i Paris och Grèce, med Ada Tillén i centrum. Det projekt som jag håller på med just som handlar om de kvinnliga konstnärerna som kom till Paris på 1880-talet. Så gick kom du hit för att liksom, konstcentrum var Paris och konstskolorna lockade dem. De kom inte in till Beaux-Arts som var liksom, universitetet för den var bara för män. Men konstskolorna som var liksom, så att säga, de kallade sig akademi men det var ju privata konstskolor. Och här i det här område. I det här Passage de Panorama så fanns Académie Julien. Och Julien hette alltså den som ledde den konstskolan. Och här gick många av de här våra finska kvinnliga konstnärer gick i den här skolan till en början och sen flyttade till andra. Men till exempel de amerikanska kvinnliga konstnärerna gick här och en mycket viktig sån här ukrainsk konstnär som var samtida med våra finska konstnärer gick också här hela vägen. Ja. Och det var intressant, det är liksom lite intressant att titta på den här omgivningen som var ännu mörkare på den tiden. Kvinnliga konstskolan var i den här andra våningen. De kom hit ungefär 8 på morgonen och så trängde de sig i de här små utrymmena som var den här köva så att säga akademin. Ja. Men så att det ger lite stämning av hur det såg ut och hur det var. Och det som jag har lite liksom tagit fasta på det är att okej, man får till Frankrike för att lära sig och så kommer man till det som kallas en akademi. Men det som jag har liksom kommit till att det var nog ganska eländiga de här akademierna. Alltså de hade liksom kurser, okej, det som var nytt för det är att det fanns män som modeller och också nakenmodeller. Så det var ju liksom nytt för det fick inte någon annars liksom någonstans tag på, men här fick man. Så att okej, man tecknade det här, men det var då små utrymmen, de trängdes där de här kvinnorna ungefär 30-40 tillsammans. De kom så tidigt på morgonen som möjligt för att komma få en plats som var den närmast modellen. Annars hamnade du i bakraden liksom, så du inte såg heller någonting. Sen var det dessutom ett fenomen i det här att de här konstskolorna de marknadsförde sig nog som vi har hemskt fina konstnärer här som lärare och sånt här. Men i realiteten var det så att den här fina konstläraren eller konstnären kom en gång i veckan och tittade så där smått och de var 40 elever så det var inte många minuter per
per elev som de gick omkring och så. Alltså, och om jag nu har varit kritisk så måste jag säga det, att det var den ena sidan av det. Ja. Det som man måste komma ihåg, att de fick för den här enliga utbildningen så fick de betala dubbelt mer än männen. Det fanns också privatakademi för män, de betalade halva priset. Ja. Det var också en ganska märklig grej. Men hur motiverar man det? Jag tror att det var marknaden, det var en eller annan marknadsekonomi. Ja. Det fanns mindre möjligheter för kvinnliga konstnärer att få den där, träffa de här konstnärerna, de franska stora namnen. Och det fick de där. Så de var tvungna att betala för att komma in. Så männen hade ju det att de kunde gå dels på universitetet, lägre pris, de bara kom in där. Eller sen välja en privatakademi och liksom betala hälften. Så det var okej. Men trots att det här var lite kritiskt så skulle jag säga ändå att det var en stor nytta för dem att komma in i den här miljön. Ja. För att i de här gångerna så trängdes alltså konstnärer, franska konstnärer, amerikanska konstnärer, just konstnärer från Ukraina eller Ryssland, Tyskland. Det var en jättemix. Så att de nordiska konstnärerna här fick liksom, kvinnliga fick en kontakt med ett brett spektrum av de där kunniga konstnärerna och liksom fick en jättestimulans i det. Men sen var det intressanta de nordiska damerna, för att de liksom var aktiva. Så de var inte nöjda med om det var dåligt, utan de gick och tog tag på de här franska konstnärerna som ofta hade egna ateljéer. Gick till dem och sa att hej, ni är ju liksom lärare här, kom nu och undervisa oss. Så med ett sånt aktivt grepp så fick de faktiskt dem att komma. Och det där, och med andra ord fick kunskap och lärdom och det där, utbilda sig till bra konstnärer. Så att, nu var den här konstskolan för dem en mycket viktig miljö. Ja, alltså det här är nog centrum för de här konstskolorna och artisterna. Här ser man ju tydligt ateljéer uppe där i övre våningen. Det som var liksom, när det började så var egentligen husen hemskt låga och det var små ateljéer på liksom gatunivå. Ja. Och det var länge så och det fanns massor av dem i det här området, Montparnasse området. Och därför var det möjligt för till exempel just de kvinnliga artisterna och konstnärerna från Finland möjligt att hyra sådana. Så att några av dem hade. De var här i Colarossi konstskolan. Så bodde de på ett billigt hotell, några av dem fanns till och med på den här gatan, några runt hörnet och sen kunde de hyra en ateljé här i området. Så då hade man alltså allt på ett ställe, korta sträckor att röra sig och på något sätt blev liksom tryggt på samma gång. Ja. Men det som sen hände när Montparnasse blev liksom ett intressant också för att liksom hela staden expanderade mot 1900-talet, så då i ett skede på 1900-talet så rev man alla de där små ateljéerna. Så det finns hemskt lite kvar och sånt. Så det som man ser är sådana liksom konstruktioner uppe på lite på höjd. Och det var hemskt vitsigt att se i deras korrespondens och deras brevväxlingar att så fort någon av målarsystrarna var på väg tillbaka till Paris så fick de en beställning av färg. Hämta sen den rätta blåa nyansen och det ena och det andra från Paris, för det var bara här man fick det. Så det här är ett bra exempel på det. Så att du ser, hela paletten finns här med olika färger. Och ganska stora burkar att blanda själv sen. Någon slags pulver. Till de här nordiska konstnärskretsarna i Paris på 1880-talet hörde också tre rätt så kända män. August Strindberg, Carl Nordström och Carl Larsson. Christian Sundgren har stött på dem alla tre då han utforskade den nordiska konstnärskolonin i Grez, söder om Paris, där de fyra så kallade målarsystrarna också vistades. Han figurerar nog i de här kvarterna där vi nog står nu också. Alltså det där, på den här, precis det där, nära den här Colarossi konstskolan så finns fanns en restaurang som där de alla samlades. Så där satt han och det där filosoferade och tyckte och tänkte med Gauguin. Och dessutom var det här en sån period när han bodde här i Paris som var det redan så var han så intresserad av alla möjliga liksom kemiska processer och vad det han höll på med, så det var han var ganska så där i en speciellt. Han hade sina alkemiska perioder. Precis. Så först var det ju så att han var hemskt välkommen där och Larsson bland annat var liksom hemskt ivrig på att få honom dit, att nu får vi då liksom det stora namnet hit och det liksom blir hemskt intressant.
Men sen när han dök upp med barnen och Siri från Essen så blev det sen lite annorlunda. För i början gick det nog bra, men sen var det redan att han var hemskt socialistiskt inriktad och ville få de andra med på att göra den här hans stora studie om fattigdomen på landsbygden i Frankrike. Och, men då sa, då i något skede så blev det Nordström liksom helt sådär att nu är det för mycket. Att liksom, ja. Kom ihåg att i något brev hittade jag det att han sa sådär att han är nog okej för den här Strindberg, Strixen kallade honom just då. Ja. Den här Strixen, men att socialism 24 timmar och dygnet, det blir för mycket. Ändå, så. Ja. Så där fanns en sån där konflikt. Och det kommer också tydligt fram för att Strindberg försökte få både Larsson och Nordström med på det här projekten han skulle skriva. Men franska att, bänder. Ja, franska bänder. Men de sa att hörru, vi målar det, men du får du skriva bara din grej. Lite senare på dagen träffar vi även Christian Sundgrens hustru Ulla Ådahl Sundgren, som många kanske minns som lärare och språkvårdare. Ulla och Christian har bott i Paris i olika repriser. De som följde med finlandssvenska massmedier i början av 70-talet minns kanske att Christian Sundgren började sin karriär som journalist, bland annat som Paris-korrespondent för flera medier. Och jag jobbar för Sveriges Radio, för Rundradion och för lite för Yle Finska och sen för Danmarks Radio. Och så skrev jag till Löntagaren och andra tidningar. Så det var jätte och Forum för ekonomi och teknik. Så det var liksom, ja, man var som korrespondent egentligen på något sätt. Så tog du Ulla med. Ja. Det vill säga det passade på sätt och vis jättebra, för jag hade just avslutat auskultering i Vasa och sökte jobb från augusti, fick inget jobb. Det fanns ingenting ledigt. Och så bara beslutade jag att eftersom du tänker dig hitåt så gör jag en snabb auskultering på handelsläroverket på hösten. En tilläggsauskultering och så kommer jag med dig. Och så hittar jag nog något jobb här. Ja. Det var lättare sagt än gjort. Jag jobbar nog sen på Svenska skolan och, ja. Ja. Och så universitetet att, lite. Men... Och jag har haft språkgranskaren hela tiden med mig. Ja. Det var ganska kinkigt. Jag fick nog hålla avstånd. Lite sådär som mina döttrar. Inte ville de heller veta vad som var rätt och fel, så att säga. Vad berodde det då på att det just blev Frankrike som blev det land ni flyttade till i början av 70-talet och som ni sen har återvänt till väldigt många gånger senare? Jag hakar nog bara på, jag. Alltså jag hade ju koppling på det sättet till Paris. Dels har jag ju liksom franskan som andraspråk kan man säga nästan. Mm. Nästan på den tiden så var det franskan bättre än finskan. Så det hade att göra med att jag gick i franska skolan, men det har också att göra med att min familj har varit, eller synes min far varit frankofon och gått själv universitet i Frankrike. Så att mitt första jobb som ekonom, som så här pry och bra på ekonombanan, så det var ett jobb som jag hade här i Paris 69. Så att jag hade första gången jag var 69 och bott här och jobbade. Liksom, så det var en sån här öppning att jag har alltid liksom, eller, känner mig lite hemma i Paris. Mm. Det var ganska jobbigt då på 70-talet. Alltså då hade jag hade ju inte ett fast arbete utan var försökte, hade ganska dålig skolfranska, 3 år, lat elev. Det var ganska erbarmligt. Och jag rörde mig med de andra arbetslösa på den tiden i metron. Så det var nog för mig en sån där, lite en sån här, vad ska vi kalla det, en sån här liten chock nästan. Att det var så eländigt då med alla från Algeriet som hade kommit och också var arbetslösa. Ja. Och det där. Och sen naturligtvis, sen finns här ju allting. Så att sen hade ju varit... Och Christian hade vänner från 60-talet som var ju naturligtvis nyckeln till hela det här. Man kan säkert säga som så att jag menar, de klyftor som vi då stötte på, och för oss som nordbor var liksom lite kontroversiella, liksom, det var så tydliga och så stora att man var förvånad. Men de fanns här inne i Paris. Och det är liksom en skillnad nu, att Paris är så liksom efterfrågat, det är så dyra priser på bostäder inne i centrum, att här bor inte,
man kan säga att liksom parisarna själva inte mer ens klarar av att bo här, utan de flyttar utåt. Så att man kan säga att klyftor finns det idag i Frankrike fortfarande stora, för att arbetslösheten är hög, bland ungdomar är den hög. Med de som kom från Algeriet hade fortfarande svårt att få alla in i systemen och att få dem accepterade, liksom acceptera dem och ta emot dem med öppna armar. Så att, men det problemet i centrum så ser du inte så mycket av det. Vi på 70-talet så var det ännu mitt inne här. Vi kom rakt in i det på något sätt. Och Christian hade fullt upp och jag, som sagt, jag fick lite engagemang och sen fick jag någon gång hålla upp dämpande filtar för att ljudet skulle höras tillräckligt bra hem till Finland och läkarstudio. Så den typen. Jag var nog fullt sysselsatt att det här var ju en sån här populär ordtrend då för alla våra vänner som kom och gick. Så att när jag tittade i min gamla kalender så det var ju varje vecka hade vi finländare på besök. Jag var duktig på att hitta billiga musslor och billiga fisk. Fisk fanns ju mycket, mycket mer än det finns nu. Billigt och gott och färskt. När du berättar om det där med annorlunda radiorapportering så kan jag inte komma ihåg annat. Att just här var vi bodde, liksom då på Rundrangland. Så där hade vi väl förberedda för att det skulle vara presidentvalen och valvakan. Och det där. Och då var det Geo Stenius som var med och vi skulle bli akkurat tillsammans. Så vi hade liksom TV-apparaten på ljudlöst för att kunna följa med ändå bilderna och liksom se lite resultat. Och sen hade vi limma fast mikrofonen på matbordet. Och medan vi blev lite ivriga så höll ju på allt att falla ihop för att liksom tejpen höll lite på mikrofonen och sådär. Men sista slutningen gick sändningen hem och rapporteringen sköttes. Ja, så det gick nog bra. Det har alltid varit lite spännande roligt.